När din värmepump arbetar så bildas kondens som samlas upp i en spillvattenkopp. Men förutom vatten kan det även samlas damm och andra partiklar som kan hindra vattnet från att rinna igenom. Då måste du göra rent spillvattenkoppen för att vattnet inte ska rinna ut på golvet. Börja med att ta bort serviceluckan. Använd en borste och lite vatten med allrengöringsmedel för att tvätta bort smutsen. Genom att vara noggrann med underhållet av ventilationsfiltret minskas risken för problem med avrinning.